När tänkte du på din tandborste senast? Detta lilla vardagliga ting som är helt väsentligt för människans hälsa. Tandborsten som uppfinning är över 5000 år gammal och kan härledas till platser i Kina, Indien, Egypten och Mellanöstern. I västvärlden dyker tandborsten upp under 1500-talet och då i de övre samhällsklasserna. Det är först under 1700-talets slut som den sprider sig till det vanliga folket. Tandborsten var för ett hantverk och den kunde också uppfattas som en statussymbol. De allra finaste tandborstarna tillverkades av silver och elfenben och gärna i ett personligt mönster som speglade vem personen var. På 1900-talet så blev tandborsten ett massproducerat bruksföremål. Kring 1950 så gjorde även plasttandborsten entré. Och det är framförallt plasttandborsten vi idag känner igen i våra butikshyllor.